Hallå bara, välkommen tillbaka till en ny video. Okej, så det verkar som att min autofokus på min kamera verkar inte funka. Så jag ber om ursäkt för att det är ibland lite autofokus. Så ja. Idag så hade jag tänkt att vi ska bygga om lite i mitt rum. Jag började redan igår och sätta upp lite saker. Till exempel de här lamporna. Ovanför skrivbordet. Man ser den, jag vet inte om man ser den. Ja, den. Så jag kan... om jag når knappen. Vad är knappen där ute? Så nu kan man äntligen se mig om jag streamar någon gång genom webcamen. Nej! Skämtar du? Okej, så... jag... Okej, så... kameran dog. Och nu helt plötsligt är det en annan dag. Så ja... Men jag har satt upp julpynt och jag har bytt det som skulle bytas, som ni ser. Har vi ett julpynt. Det här är faktiskt ganska coolt tycker jag. Lite hus, en liten kula som lyser det. Och sen så, såklart. Ja, där är mig. Ska se. Så. Believe in yourself. Och så har vi julbelysning runt hela rummet här. Ja. Så nu är det fixat i alla fall, så nu är jag redo för julen. Så det är faktiskt så att jag ska på hockey. Ja. Karlskrona HK spelar. Och det är faktiskt så att jag har VIP-platser. För det är så att jag har vunnit en tävling där man fick komma in och spela 1-19 med dem. Det finns lite bilder på deras tweet tror jag. Så jag fick komma in och spela med dem. Och jag vann VIP-platser. Jag vet inte om någon kommer släppa någon video på det sen. Kanske. Då ses vi i alla fall där. Så häng med. Eftersom att YouTube inte gillar copyrighted musik så får jag tyvärr lägga in lite annan musik lite då och då.
Alltså innan vi fortsätter videon, kan vi bara kolla på detta? Alltså, det ser så stelt ut. Alltså det ser ut som att vi är typ ett par aliens som typ hälsar bara typ, vad hälsade jordlingar? Ah, ja, fortsätter videon. Där kom den till. Fyra, tre, två, ett. Slut. Tack så mycket. Och vi får nu gå fram och mäta väldigt noga för att se vem som har vunnit en dag. Klappa och filma samtidigt var verkligen ingen bra idé alls. Okej, hur det här klippet blev upp och ner har jag ingen aning hur det gick till alltså.